Jag kämpar för att sänka utsläppen i Europa och ställa om, nå klimatmålen. Och det vill jag fortsätta göra i EU-parlamentet och jag vill ställa upp en mandatperiod till. Jag har en väldigt positiv bild av både skogen och skogsnäringen. Rent personligen för att jag alltid varit ute mycket i skog och mark. Men också när jag förstod hur beroende vi är av fossil energi i Europa. Vilken potential det finns att hitta alternativ i skogen och skogsnäringen. Så det gjorde mig väldigt optimistisk och positiv inför liksom framtiden och möjligheten att lösa klimatfrågan. Ja, men helt klart så kommer EUs nya lag om skogsövervakning vara av jättestor betydelse för skogen och skogssektorn. Och där har jag fått förmånen att vara huvudförhandlare för EU-parlamentet och ta fram och forma den lagen. Och sen så tror jag att vi skulle behöva en ordentlig bioekonomisatsning i EU-politiken. Tydligt EU-dokument som pekar ut och prioriterar bioekonomin som en viktig sektor att satsa på. Jag tror att EU-kommissionen och EU som sådant kommer behöva fokusera mycket mer på huret. Nu har vi pratat mycket om vad vi vill uppnå. Vi vill öka hållbarhet, vi vill minska utsläpp och vi ska gå åt mer hållbar riktning. Men jag tror att många behöver också se att man pratar om vägen dit. Ska man ställa om behöver man göra investeringar. Ska man göra investeringar så behöver man vara lönsam. Så lönsamhet och konkurrenskraftsfrågor både utifrån ett industriperspektiv och ett lantbrukarperspektiv kommer vara jätteviktigt. Vi måste vara mycket mer proaktiva och göra jobbet. Vi har länge lutat oss tillbaks och sagt att EU ska inte prata om skogen. Och jag håller ju med om att skog är en nationell kompetens, att äganderätten ska vara stark och att mycket av skogspolitiken ska beslutas på hemmaplan. Men nu sker det en förflyttning på EU-nivå där klimatpolitiken, miljöpolitiken och finanspolitiken, även produktlagstiftningen och handelspolitiken, vill reglera skogen mycket hårdare. Och då måste vi vara med i de processerna, driva en svensk linje och komma med våra perspektiv. Och sen inte minst också lyfta upp det hållbarhetsarbete som vi redan gör. Hur vi har liksom ökat mängden död, ved och artrikedom och stärkt hållbarheten i skogsbruket. För jag tycker inte att EU ska lagstifta om det här, men jag tycker fortfarande att det är väldigt viktigt att vi stärker biologiska mångfalden och miljöarbetet också i skogen. Ja, men då väljer jag fossilfrihet för skogen som råvara och möjlighet att fasa ut fossil energi. Helt fantastisk möjlighet och många fina produkter från skogen. Konkurrenskraft, för att det också är en möjlighet för Sverige och vår industri och vår näring. Och sen äganderätten. Ur miljö- och klimatsynpunkt är ju äganderätten verkligen helt central. Som att se till att vi har liksom högre miljöprestanda i våra skogar jämfört med de statligt ägda i östra Europa och ser hur familjeskogsbruket har liksom gynnat Sveriges också artrikedom och biologisk mångfald.